Under 2013 kommer Vegas-automaterna uppgraderas med en ny inloggningsfunktion via spelkortet. Det första du gör för att logga in är att sätta in ditt spelkort. Därefter fyller du i ditt lösenord. Du är nu inloggad. Första gången du loggar in måste du sätta tre gränser. Först anger du en beloppsgräns per dag, det vill säga hur mycket pengar du vill spela för per dag. Sen ställer du in din beloppsgräns per månad. Och slutligen ställer du även in hur länge du kan spela varje dag. Nu är alla gränser satta och du kan börja spela som vanligt. Om du närmar dig en gräns får du information om det. När du nått en gräns skrivs ett värdebevis ut på resterande belopp och du loggas automatiskt ut från automaten. Du kan när som helst ändra dina spelgränser. Om du ändrar din dagsgräns börjar den nya gränsen gälla dagen efter. Sänker du en gräns så ändras den direkt. Dagstopp är en funktion du kan använda när som helst. Aktiverar du dagstopp så kan du inte spela förrän nästa dag. Har du inget spelkort sedan tidigare, fråga då personalen på spelplatsen om hjälp. Visa upp din legitimation så får du ett kundnummer med en inloggningsuppgift och därefter kan du logga in på Vegas. Spelkortet kommer automatiskt skickas hem till dig inom en vecka. Vegas inloggning med spelkortet kommer att börja införas under sommaren 2013.